beträdet och den är hans vara. Jag ser en liten, liten konstnär. Han var 5 år och såg en liten, liten konstnär där inne i beträdet. Det har vi skrattat åt så mycket. Och som ni förstår, det här är inga repade repliker. Det är bara en lång telefon liksom. Jag har gått runt här och jag hittade von Fersens baksida, tänkte jag säga. Det låter också von Fersens. Hittade en liten härlig kysshörna där bakom. Alltså inte den. Vad ska vi hitta på? Bakom monumentet. Är det en liten nål? Fantastiskt. Så där har vi varit. Nyfikenheten.